gamer guy. L'ultima volta Gary. Io molto cecchio. Bro! You destroyed my car, bro! Yeah, what up, bro? I'm farmer. I'm not gonna say it, dude. This is young swaggy laggy talking. A fart, nigga. Listen, shit I don't like. Men lyssna på vilket siffra jag säljer så ger man mig mer än det jag ibland. Eller kommer ha ett pris. Det är fan skönt när de kommer precis som. Hells to the yeah. Oh. Hit me up. Nej. De är så snabba. Stora! Stora med spindlar. Alltså, vilket... lever de på sig? Så. På en big wave. Så är det mer en palan och det var literally hälften så stor. Ta mig över, Carlberg. Bra fråga, Martin. Ijo. Blue. Så bro, don't mess with me, bro. Nej, det kan inte alls där. Det är boys här. Get me! Oj, han dog. Fan! I'm just white. I'm killing one who's driving. I'm killing even if I'm buried. I'm killing even. Oh, fuck. Oh, jävlar! Bara landa på det här tecken. Ah. No! Just a feeling! Mazi! Oh no! No! Just a feeling! Mazi! Oh no! Bro, I'll save you, bro. Thank you, man. Thank. Vadå? Jag är liksom inne, men det laddar. Nu är jag inne! Och nu kan jag inte se banan. Fuck it! Ooh! Oh! Nej! Fuck. Nej. Vad är det på namn? I love boys. Men kom igen. Såg inte
det för att jag var på telefon. Oj, 99 is dead. Okej, då. Nej! Men, ja! Va? Du är en teamkillad. Man hör hur små skrattar också. Shit. Det är samma. Is he insane? I think. Yeah. Sorry. Point blank, va? Kev. Yes. City. Yes. We are City. De har typ en AWP vart vi än går. Hey, hello. Det är verkligen inte kids. Du blir på en. Terrorist. Ja, So basically, I'm your